till och på välkommen till en video. Jävla krav som är fett bra. Jag råkar gå in i granen här. Ajajaj, hoppas inte händer någonting. Den blinkar då säger att det borde vara chill, det borde vara chill. Det är det samma månad, det är ungefär 9 dagar kvar till julafton. Eller det är, vänta. Det är 9 dagar kvar till julafton då. I alla fall gott folk, det är december månad. Vilket brukar vara, det ska ju egentligen vara, eller många tror och många tycker att det är, ja men det är en mysig, den bästa månaden, det är julafton, det ska vara bra stämning och allt möjligt. Men det många av oss inte vet, eller jag vet det nu och det är säkert jättemånga som kollat som redan vet om det. Juletiden, alltså den högtiden är en utav, eller egentligen den jobbigaste tiden för jättemånga under hela året. Många undrar varför kanske och hur kan det vara så, vad fan julen är det mysigt, är det bästa, man får julklappar och allt möjligt, det är hur bra som helst. Tyvärr är det så att det är jättemånga föräldrar och barn, alltså så här familjer som inte har bra ekonomi alls, de har liksom inte ens råd att knappt ge sina barn mat, de har inte råd att köpa någon julklapp till sina barn eller liksom knappt fira någon jul alls. Jag tycker det är sjukt synd och jag hade inte jättebra koll på det alls för något år sedan först min morsa började snacka med mig och liksom visa mig och berättade hur det är egentligen. Och jag drog lite research på det här och grejer och sökte upp och det stämmer, alltså det är sjukt många som har det fett tufft och juletiden är verkligen alltså riktigt jobbigt för en väldigt, väldigt större majoritet än vad jag liksom visste från början, vilket är helt sjukt egentligen. För ungefär en vecka sedan så var jag i Skärholmen, där vi befinner oss just nu i Stockholm. Vi är inne på ett shoppingcenter här och jag gick runt lite här och såg att de hade en stor så här julgran där som hade lite mindre bredvid. Så här är en organisation som heter, jag kommer inte ihåg riktigt vad den heter, men den kommer upp på skärmen just nu. Bam. Det då är att det är en julgran och sen är det massa lappar som hänger i julgranen. Så står det typ så här, till exempel Arvid, 16 år, och så står det typ så här, en summa. Då står det vad han vill ha liksom, en julklapp. Och då en familj som har av sig som har väldigt dålig ekonomi kanske, som inte har råd med att köpa julklappar eller fira jul alls med sin familj, som har av sig till organisationer. Organisationen kollar upp så att de verkligen har dåligt med ekonomi och allt det där. Och det då är att till exempel Arvid då, han får säga sin största önskan liksom, en julklapp han säger liksom, det här önskar vi mest av allt. Och så går då föräldrarna, säger till organisationen, det här önskar sig vår son mest av allt. De skriver upp på lapp Arvid, 16 år, hans största julklapp liksom, eller det största det han helst vill ha. Och sen hänger där, och sen är det då frivilligt om folk vill komma och hjälpa till och uppfylla Arvids dröm, eller vem det nu kan vara. Jag tycker det är sjukt bra, jag tycker det är fett nice. Man kan bara gå förbi här, man plockar de lapparna man vill ha och går och köper presentkort på de butikerna och sen lämnar de in dem i en låda där och gör liksom ändå folks julafton, speciellt barn då, bättre. Och jag känner liksom så här, julafton när man var mindre handlar alltid om att man skulle få så mycket presenter som möjligt, så mycket julklappar som möjligt. Man vill ha dyrare grejer och allting. Och jag senaste åren, alltså jag bryr mig verkligen inte ett skit om det. Jag tycker det är så här, julen för mig handlar mer om att ge än att ta. Ni får tolka hur du vill att jag säger det. Jag brukar vara ganska lallig om det. Jag brukar inte göra så seriösa videos. Men helt ärligt, senaste åren, jag tycker det är så jävla mycket bättre och skönare. Man mår bättre och det är, jag blir gladare, alltså generellt i min själ, om jag ger någonting till någon som jag vet har det tufft ekonomiskt och kanske inte får någonting alls, och ger den någonting och ser hur glad den blir, än att jag ska få grejer när man redan har massa grejer och man behöver inte ha överflöd av 1000 olika grejer. Varför ska man ha det när man ändå liksom, man har det hyfsat bra liksom ändå. Så då tycker jag det är bättre att hjälpa folk som verkligen behöver hjälp och inte har det. Så det är det vi ska göra idag. Vi befinner oss som sagt i Kungens Kurva i Stockholm. Den här organisationen finns säkert i massa andra olika gallerier och grejer överallt i landet. Men det var här jag såg det för ungefär en vecka sedan och jag tyckte det var perfekt. Det såg fett bra ut. Så vi ska göra nu, vi ska gå in och plocka lite lappar i julgranen, kolla vad folk önskar sig, gå och köpa dem och gå och lägga där. Och förhoppningsvis så kommer de bli lite glada i alla fall till julafton när de får julklappen helt enkelt. Ska vi gå in och göra det eller vad säger du? Vi kör. Här har vi typ en, till exempel lapp, står det Tuva, 7 år, vill ha ett skrivbord, cirka 300 kronor. Går här, står det familj med 2 barn, matkasse, 400 kronor. Här står det Nils, 14 år, lego och kläder, cirka 500 kronor. Tobbe, 14 år, Lekland, 100 kronor. Här, Ella, 11 år, matkasse, 300 kronor. Tom, alltså jag tycker ändå matkasse är bra. Det är såhär, mat är bra. Det är som man behöver mat. Tobbe, 14 år, Lekland, tar den också. Arvid, 16 år. Pal for GM, eller vad står det? IM? Jag vet inte. Nej, Payday, är det Payday? Jag vet inte vad det står för. Jag tänker vi köper Payday, han bor i det. Jag vet inte om jag vågar ta. Alltså jag vill ta Arvid, men det är så här, jag vet inte. Arvid är liksom 16 år, alltså han är så här 2 yngre än mig liksom. Ja. Det är det som är grejen, det är så här fett så här. Nils, 14 år, lego och kläder. Nils ska få lite lego och kläder. Står du gammal med det? 14. Han är, då har han 14 år. Okej, här är Saga, 7 år, matkasse. Vi kör. Familj med 2 barn, matkasse. Alltså det är mycket käk. Mycket käk, men det, jag tycker det är bra. Det är bra. Det är jävligt bra. Eat big, get big liksom. Nu har vi tagit allt här. Arvid. Arvid, vi hittar Arvids grej alltså. Familj. Sista. Där. Här har vi han. Kung. Är det någonting kvar nu? Tomt.
Nej, det är tomt. Det är tomt. Ja. Då har vi tagit ner alla lappar från hela granen. Så nu jävlar ska vi dela ut lite julklappet folk här. Hoppas vi gör lite skillnad i alla fall. Jag hoppas verkligen. Det som är skönt med det här är att man vet att det här går förmodligen till folk. Alltså när man ska lägga en swish till ett nummer till en organisation. Jag har hört så jävla mycket bluff och så jävla mycket skit om att det är så jävla mycket scams och att... Ja men alltså, när företag, stora företag lurar på organisationer, alltså att de tar pengarna själva. Mycket sånt där. Nej men jag har hört fett mycket skit om det och jag litar inte alls på såna här grejer egentligen. Med såhär donationer, du vet, swish och grejer, vad det nu kan vara för organisationer. Men jag gjorde lite research på det innan och det såg och lät jävligt bra. Och jag hoppas verkligen att den här går till rätt grejer nu, för annars blir jag fan jävligt förbannad alltså. Och rätt många kanske undrar vad vi har för grejer då. Och det då vi har är, vi har familj med två flickor. Matkasse. Familj med tre barn. Matkasse. Familj med två barn. Matkasse. Arvid, 16 år. Och där vet vi inte vad det står. Alltså, om någon kan se vad det står får ni gärna skriva i kommentarerna, för jag vet verkligen inte. Det står typ PAL4YM. Eller GM. Jag vet inte. Familj med två barn. Matkasse. Saga, 7 år. Matkasse. Tuva, 7 år. Skrivbord. Ella, 11 år. Matkasse. Tobbe, 14 år. Lekland. Familj med två barn. Matkasse. Nils, 14 år. Lego och kläder. Det vi ska nu, alla med matkasse, då skulle vi dra till ICA och köpa presentkort där. Och ska vi lägga in ett kuvert där och lägga brevlådan där. Okej, Nils vill ha Lego och kläder för 500 spänn. Det jag ser nu är att Lego är fan dyrare än vad jag trodde alltså. Så jag tänkte såhär, kolla här typ. Eller ja, vad ser jag? Ja, alltså, här typ. 600. Jag tänkte typ vi köper kläder för 300 och Lego för 200. Men alltså, kolla här. 1 och 2 för Lego. Men han måste inte ha sånt. Nej, men vad fan. Kolla, vi kan ha någon sån här grej. Kolla, en helikopter. Kolla, det kostar 200 spänn. Vi kommer bara köpa presentkort. Han får ju välja själv vad vi köper för grej. Men jag tänker så här. Kolla hur mycket det kostar. Ja, exakt. Hur mycket det kostar ungefär. Om vi ska lägga mer pengar på Legot eller om vi ska lägga mer pengar på kläder. Men jag tycker vi lägger 250 eller 200. Vi lägger 250 spänn och så 250 på kläder. Ja. Det är skitbra. All right, 250 kronor. Presentkort på Lekia blir det då. 250. Tackar, tackar. All right, salupa. Nu är vi klara med Nils. Presentkort på Stadium, 250 spänn. Presentkort på Lekia, 250 spänn. Så nu rullar vi vidare med... jag vet inte, vem ska vi ta nu? Ska vi bara dra till ICA nu och bara dra alla matkasser? Kom igen, vi kör. Vi ska då köpa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 matkasser till 7 olika familjer. Det känns ändå bra, Daniel. Eller? Det känns mycket bättre än mitt hår. Mycket bättre än ditt hår, okej. Okay. Men det här, alltså, det är så nice. Man blir lite varm i kroppen. Det är så här, man vet att det är en bra grej. Och det känns... Alltså folk säger att det är så här, men det känns bättre att ge bort än att ta emot och grejer. Men så här, det är så här, för mig är det ofta så här polare och sånt som man har sett i film, ger bort och bara, det där är bra, det där är bra. Men när man verkligen gör det, då så här, alltså känner du så här, det känns typ så här, det känns man känner bra. En känsla, det är så här, det är ikväll. Och det kommer kännas ännu bättre när man väl lägger ner det i brevlådan, så kan jag tänka mig också. Oh. Och sen när det är på julafton, man sitter där och man vet att 7 familjer som kanske inte skulle haft råd eller ha någon julmat alls, har det. På grund av att man har varit där och kingat lite, så det känns ju bra. Bara är det skillnad. Jag vill passa på att säga att den här videon gör jag inte för att liksom så här skryta på något sätt, inte för att jag vet inte vad ska man säga, men folk kommer ju få så här massa bilder att jag gör det här. Men typ att du gör det här bara, alltså du skulle inte gjort det här om du inte filmade. Nej, just det, jag skulle inte göra det om du inte filmade. Exakt. Absolut inte. Alltså jag vill egentligen bara, det är en del som följer mig och grejer, och jag känner så här, jag borde utnyttja det här att liksom förmedla det till folk eller visa liksom att jag vill så här uppmana folk med att göra såna här grejer. Och varför inte göra en video om det? Hur ska jag annars uppmana? Ska jag gå runt till varje kotte på stan och bara, hej, du borde göra det här. Nej, istället bara göra en video om det. Så ser förmodligen folk mycket det. Mycket folk att man gör det och kanske blir inspirerad. Exakt, det är det. Jag vill inspirera folk till att göra samma grejer. Och jag säger inte att varenda kotte måste gå och köpa, plocka alla lappar från granen där. Inte något sånt. Alltså, det räcker bara med en liten grej. Alltså, det finns inget som är för lite. Och det tror jag ändå många förstår liksom. Sen kort. Ja. Här på ICA. Ja, exakt. Ja, där borta vet jag. Ska hänga på någon vägg någonstans. Här har någon... Det är kassorna, du fattar inte riktigt. De bara här borta. Bara, vad är här borta? Ja, där borta. Ja, där. Procentkort. Ja, här har vi. Får man välja själv hur mycket... Exakt. Här laddas med valfri belopp. Här är... Vad är det för skillnad mellan de här och de här? Ja, det också. Det är ett julkort. En gåva som passar alla. Vi tar bara här. Någon gillar det lite extra. Här, jag skriver in. Okej, vi ska 7 olika var det va? 3, 4, 5, 6, 7. Då är det 7 kort. Tjena, de här. Procentkort här. Du måste då tejpa upp de här, för det här, alltså, kommer lossna. Ja, jag var så jävla rädd, för vissa var ju 400 kronor på, vissa var 500, vissa var 300. Så jag bara, hur ska vi veta vilken som är vilken liksom? Alltså vilken som, för korten ser likadana ut. Jag gjorde ett nice system här. Ja, bra system, Daniel. Like från mig till det. Har du hållit på att vinna på Ikea nu? Vad ska vi göra, Daniel? Vi ska kolla skrivbord, och jag sitter och kollar
Vi ska inte. Ja, vi ska. Vad går? Så skrivbord för. Åh, jävlar mitt hår. Jag kan inte se ut här. Okej, jag måste hålla så. Skit i mina händer. Tuva, 7 år, sa att hon vill ha ett skrivbord för 300 spänn. Och jag menar, jag tänkte kolla om det finns ett för 300 spänn. Om det finns, då köper vi ett presentkort, för då kommer hon kunna få ett skrivbord. Sen om det ligger på typ så här 400 spänn, då köper vi 400. Då köper jag den då. Exakt. Så nu ska vi i alla fall köpa presentkort på IKEA. Okej, presentkort var det 300. Jag hittade ett skrivbord för 275 spänn, så 300 funkar bra. Ursäkta. Så här, presentkort. Ska man dra kortet här eller? Där. Ja, där. Där. Det här kortet alltså. Men är det ikväll då? Vad händer på en lördag kväll för Samuel? Samuel vet vad. Han ska hem och redigera en video som ni kollar på just nu. Så du den kommer ut imorgon. Du med till klubben eller? Nej, verkligen inte. Samuel är en... han grindar. Nu har vi då 2 stycken kvar. Alltså, jag ska googla det här. Det står, vad står? Kan någon bara snälla jag kommentera? Jag vet inte vad det står. Var det står. Och sen Lekland, 100 spänn. Det måste vara typ Andys Lekland eller någonting. Vill han dra dit för en hunka eller? Då, men jag tror om man vill det så löser vi det. Leos Lekland. Då har vi rakt fram. Va? Då har vi rakt fram. Presentkort på lekbus och äventyr. Ska vi ge presentkort till, vem var det nu? Det var inte Arvid. Nej, det var inte Arvid. Det var Tobbe. All right, då har vi fixat alla grejer nu. Det tog ungefär 2 timmar att fixa allt. Leos Lekland. Det kostar inte 100 spänn, det kostar 189 kronor. Jag vet inte riktigt vad han tänkte på för ställe. Men skitsamma, hoppas han blir glad för det här. Sen har vi då Arvid, exakt Arvid. Han vill ju då ha någonting för 250 kronor. Och vi kan verkligen inte se vad det står på lappen. Det står PAL4IM. PAL4IM, jag vet inte vad det är. All right, så vi har alla här. Alla kort redo här. Det här var Lekia och vår med stadium. Det var ju till Nils här. Så nu har vi alla grejer redo egentligen. Men det tänkte jag då, istället för Arvid, 250 kronor. Och vi har sagt upp det här. Och vi vet verkligen inte vad det är. Som sagt, om ni någon ska kolla på videon och vet vad det är, kommentera jättegärna, för vi har verkligen ingen aning vad det är. 250 kronor ska han vilja ha det. Jag har 300 i kontanter i min plånbok, såg jag. Så jag kommer lägga in 300 i kontanter i hans kuvert där inne. Och lägga brevlådan så får han köpa vad han vill. För jag vet verkligen inte vad det är. Eller ska han köpa den här grejen själv, för jag vet inte vad det är. Allt är redo, allt är klart. Nu går vi bara in och lägger det i brevlådan. Det här känns fett bra. Det här känns riktigt bra gjort där. King Kong. All right. Det finns bara 3 kuvert kvar här. Och vi har typ 11, eller hur många har vi? Jag vet inte. Ja, vi har mer än 3 i alla fall. Så jag vet inte fan hur vi ska göra nu. Vi får kan köpa. Köpa det i den där kiosken. Det finns en tobaksbutik här. Sälj om det här kuvert, tror du? Jag tror det. Bara kuvert. Right, då börjar vi då. Nu har vi har köpt det sån här på någon pressburgare. Lekia och presentkort på stadium gick till Nils. Nils, min fucking broder. Okej, ska vi se här. Går in. Sådär, perfekt, perfekt. Okej, mat till, familj med 2 barn, let's go. Går den i en sån här ens? Den gör inte det. Jag tror jag måste använda stora. Ja, bra att vi gick och köpte dem. Gå i, sådär, snyggt. All right, då har vi alla i en höga. Nu är bara Arvid kvar här. Okej, han behövde någonting för 250, så han får 300 här i kontant. 300. Ja, det är 300. Bam. Så. Sådär, snyggt. Och då är allting klart, tror jag. Eller? Ja. Hur många har vi då? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ja, det var 11 som var sa. 11, det var 11, som vi sa. Hjälp oss tömma granen. Granen tom. Granen är tom. High five. Snyggt. Vågar man lägga ner alla samtidigt? Ja, jag kommer, jag kommer inte fastna. Eller? Nej, kör. Ska jag bara trycka ner alla. Snyggt. All right, Europa. Då var vi klara helt enkelt. Och jävlar, det känns fan riktigt bra. Det känns nice. Riktigt bra. Det känns fett bra. Som jag sa innan, den här videon gör jag egentligen enbart för att inspirera er och självklart för att hjälpa folk som har det tufft och är utsatta liksom. Ja, men hjälpa dem till en lite bättre jul än vad de annars kanske skulle ha fått. Jag vet inte. Granen är tom och det var det som var målet. Och med Giving People, va? Hette hon så? Ja, giving people, exakt. Så sjukt bra, det känns fett bra att göra det här. Och jag vill egentligen bara uppmana alla och inspirera alla till att ni kan göra samma grejer. Det behöver inte vara exakt samma grejer. Det finns 1000 olika grejer man kan hjälpa. Alltså människor som har det tufft på massa olika sätt. Jag kan inte alla, jag kan inte mycket alls. Jag är inte insatt alls i det här. Men jag är säker på att många av er har koll. Och det här är en grej man kan göra. Och det känns fett bra, speciellt vid juletider. Jag vet att det är fett många familjer som har fett tufft. Det är den jobbigaste tiden för dem på hela året. Ja, än vad man kan tro att det borde vara tvärtom. Och det borde egentligen vara tvärtom. Men tyvärr är det inte så. Vad man ska säga, tack för att kolla videon. Glöm inte att lämna like. Lämna en subscribe på kanalen om du är ny. Glöm inte att följa på Instagram också. Sampo 2, länk down below. Så fett bra. Så önskar alla en god jul och gott nytt år. Det kommer komma videos efter det här innan jul. Så var inte oroliga. Men ja, en lite mer seriösare video från Samuel idag. Ha det bra.